Båtmässan idag har kommit fram till någonting som har fångat mitt intresse och många andras också. Det är inte bara för att jag är bilnörd, men här står en Volkswagen Golf GTI. Och vad i all världen gör en bil på båtmässan, kan man fråga sig. Petra är från Volkswagen, vad är det här för en grej? Jo, det är en så kallad ponton då, som ni ser på trailern. Det är en trailer som kan dra först båten på ena sidan om man vänder den här grejen. Och sen när man kommer ner till vattnet så vänder man tillbaka då i vattnet och så drar man bilen efter båten. Så du menar alltså att man vänder upp och ner på trailern och drar... Jaha, okej. Okay. Det verkar ju väldigt fiffigt, men har ni fått in några ordrar än? Ja, det var faktiskt några som ringde innan mässan och ville ha en sån här. Så ja, det har vi faktiskt. Men än så länge så är det ju bara en prototyp då, så det går ju inte att köpa. Men om folk gillar den och sådär så ska vi prova den efter mässan. Och då får vi väl se om någon vill köpa den. Det hade varit hemskt spännande och liksom få prova det. Och det man ser då, det är helt enkelt att det är en grå ponton och så är det ett par hjul som ligger ovanpå. Och de är förmodligen då under när man drar båten. Och ja, då kan man, lite, hur vänder man den? Det gör man för hand då, eller? Ja, än så länge är det ju för hand då i vattnet. Så den blir ju inte så tung eftersom man vänder den i vattnet. Så 2 pers har vi hört att det ska ta för att vända den. Ja, det klarar man ju av. Båtmässan idag är tillbaka imorgon. Och fortsätter lyssna på Mix Megapol så kan du vinna biljetter hit också. Kenneth Tornefelt heter jag. Vi hörs.